Britt-Marie, tyckte du om mig? Det fick jag aldrig reda på. Du hade ditt sätt att se på saker och ting. Du var marxist och jag var ingenting. Du drogs till mig därför att jag var konstig. Dessutom tänkte du att jag var intelligent. Jag var en främmande fågel att observera. Och möjligen var jag förhoppningsvis också potent. Britt-Marie, tyckte du om mig? Det fick jag aldrig reda på. Du hade ditt sätt att se på saker och ting. Du var realist och jag var ingenting. Du frågade varför jag vägrade vänskap och kärlek. Samtidigt ville ha din varma hud. Jag satt och tänkte på Jesus och Che Guevara. Alla behöver vi en eller annan gud. Jag tyckte om dig. Du var soldat och visste din väg. Du hade ditt sätt att se på saker och ting. Du ville förändra, jag ville ingenting. Vi strukturerar så gärna vår verklighetsbild. Vi gör en modell av den information vi fått. Allt får sin förklaring, allt faller in på sin plats. Det onda är ont och det goda verkligen gott. Britt-Marie, tror du på kärlek? Tror du på död? Tror du på liv? Fanatiken är det som ändrar på saker och ting. Visste du det? Jag visste ingenting.